välkommen hit. Jag heter Christian Karlsson. Jag är legitimerad fysioterapeut sedan 30 år tillbaka. Och jag har min inriktning inom ortopedisk manuell terapi, idrottsmedicin och whiplash-associerade skador. Valet av kudde är oerhört viktigt för att förebygga och lindra besvär från nacke, axlar, skulderparti. Det är lite ömt, va? Ja. Och så går jag rekommenderar alltid mina patienter att välja en tryckavlastande, stabiliserande kudde som komplement till träning och behandling. Med en vanlig kudde rör du 80 till 100 gånger per natt. Jämfört med en tryckavlastande, stabiliserande kudde då du bara rör dig 8 till 10 gånger per natt. Du får en mycket bättre vilsam och avlastande sömn med en tryckavlastande kudde. Jag har råkat ut för en trafikolycka där jag har en whiplash-skada och förslitningsskador i både ryggen och nacken. Jag behöver liksom en kudde som kan hjälpa mig att sova. Och det som är så bra med Royal Rest-kuddarna är att det är två olika höjder på dem. Så beroende på hur mycket smärta jag har på natten så kan jag då vrida den. Antingen ha den höger sidan eller den låga sidan. Redan för 20 år sedan så visade Royal Rest klart bäst resultat bland tryckavlastande kuddar i en stor medicinsk studie på universitetssjukhuset i Lund. Väldigt lite har hänt sedan dess och Royal Rest är fortfarande ensam om sin grundkonstruktion och har utvecklat flera olika nya modeller. Så, och så slappnar du av där. Det som gör Royal Rest kuddmodeller så unika är det att de har två stabiliserande kärnor som avlastar nacken både i höjdled och i sidled. De är skurna i ett elastiskt material som gör att de andas och håller sig svala och fräscha. Jag har under ett antal år haft problem med nacken nu och det har förvärrats under de senaste åren. Jag har då träffat en fysioterapeut och så berättade han också att han hade tillgång till en kudde som han rekommenderade. Han sa att den skulle passa dig. Jag köpte en sån där för 3-4 månader sedan och jag har använt den. Och den har hjälpt mig kolossalt. Jag har alltså fått en klar förbättring i nacken. Jag har provat andra tryckavlastande kuddar, men jag tycker den här har varit bättre för att den följer med lite mer följsam när jag vrider och vänder mitt huvud. Jag har märkt så stor skillnad, så då vill jag inte gå tillbaka till en vanlig kudde. För då kommer inte det kännas lika bekvämt alls. Oavsett om du har problem från nacke och skuldror, eller bara vill sova gott, så är det viktigt att du väljer en kudde med omsorg. Tack så mycket. Tack så länge.